Jag menar, en dans av robotar där ute, va? Som gör maskiner som får Machine of the Year-pris. Wow! Vi har lantbruk. Ja, det viktigaste är att vi har en teknikrevolution globalt sett som inverkar på lantbruksbranschen och samhället. Ja, det jag lyfter mycket idag det är vikten av att kunna organisera sina data och dela. Det är först då man skapar värde i data. Vi ska lyfta blicket. Jag har haft många budskap, men jag tror det viktigaste är just att man ska tänka nätverk. Och tänka att man, hur kan man tänka på sitt nätverk och finna fram lösningar. Inte bara försöka lösa alla dina problem själv. En väldigt intressant dag och som egentligen lyfter frågor. Som inte en annan, alltså går längre än vad en annan tänker på. Och den fick något fundera lite grann, måste jag säga.